Gustav Fridolin har just avslutat sitt första läsår som ytterst ansvarig för skolfrågorna. Inför valet förra hösten var hans och Miljöpartiets löften om åtgärder och satsningar på skolan och läraryrket många och breda. Vad har det blivit av dem? Och hur nöjd är han med sin första tid som utbildningsminister? Jag är glad för att vi har lyckats sy ihop en del breda överenskommelser. När vi började det här läsåret så tror jag att många trodde att allt ännu ett år skulle vara fokuserat bara på en betygsstrid, trots att betygen ju har, vet vi, väldigt lite betydelse för de faktiska resultaten i skolan. Det har vi lyckats avföra och jag upplever att vi mer och mer har kunnat börja ta tag i de frågor som betyder något på riktigt. Läraryrkets attraktivitet, hur vi sätter in stöd till elever som behöver det, likvärdigheten, jämlikheten i skolsystemet. I Miljöpartiets valmanifest fanns ett löfte om högre lön till alla lärare. Ska alla elever möta lärare som känner sig värderade i sin lärargärning måste man satsa på alla lärare. Ska vi möta lärarkrisen behövs generella lönehöjningar. Det är Miljöpartiet och lärarfacken mycket tydliga med. Glömmer man 97% av lärarna, glömmer man 97% av eleverna. Från och med 2016 så avsätter regeringen 3 miljarder årligen för att höja lärarlönerna. Och i en debattartikel i Aftonbladet tidigare i våras så skrev du att det primära syftet med satsningen är att staten vill bidra med medel till löneökning för fler lärare än de som idag omfattas av karriärstegsreformen. Och då talar du också om att koppla det här till kompetens och karriärutveckling. Och då undrar jag om det betyder att ditt tidigare löfte om att alla lärare ska få högre lön inte längre gäller. Vi har faktiskt sagt exakt samma sak hela tiden. Att staten ska skjuta till pengar och att det är parterna som måste ha ansvaret för hur de pengarna förvaltas. Sen har vi visat, för att visa hur mycket pengar är det som behövs, så har vi visat att ja, avsätter man 3 miljarder så kan det få den här effekten för hela lärarkategorin. Men om vi tittar på situationen, det är därför vi är så fokuserade på utvecklingen i yrket. Så om vi tittar på situationen som finns i läraryrket idag så måste vi ha lönesatsningar som gör att man vill stanna och utvecklas i yrket. Att man inte har utvecklingsvägar som leder till att man går från läraryrket utan man känner att jag kan utvecklas i yrket. Inför valet så var du ett populärt alternativ bland lärare och jag gissar att många har tagit fast, alltså läst det så som jag läser det. Högre lön till alla. Är du inte rädd för att det kan bli en svekdebatt nu då? Jag tror i och för sig alltid att det är så att när man går från att vara i opposition till att verkligen ta ett ansvar i regering, då prövas vallöftena mot den politiska realiteten och de ska genomföras. Och då kommer man alltid se att allting var inte exakt så som man hoppades eller förväntade sig. Och det krävs också kompromisser. Så det är jag helt övertygad om att det kommer att finnas diskussion om. Blev det nu så som man hade sagt i valrörelsen? När kommer det komma ett besked om hur den här satsningen faktiskt kommer att se ut? Pengarna ska börja utbetalas nästa år. Så att det måste ju under året vara väldigt tydligt för hur man ska använda det. I mitten av juni släppte Skolverket nya siffror över lärarbristen. Under de kommande 5 åren behöver 70 000 nya lärare rekryteras. Det handlar bland annat om 25 000 lärare inom grundskolan och om 10 000 gymnasielärare. Skolverkets generaldirektör Anna Ekström kallar läget akut och menar bland annat att mer måste göras för att fler lärare ska välja att stanna i yrket. Där är lönen en avgörande del, ska man säga. Alltså, jag tror väldigt få personer själva, när man individuellt tänker på det, har liksom lönen som den avgörande faktorn. Men däremot strukturellt, om ett yrke strukturellt halkar efter lönemässigt i förhållande till andra likvärdiga yrken, så kommer det leda till, och det är precis det vi sett på läraryrket, att det blir ett första yrke på arbetsmarknaden för de som väl kommer in, och de är för få. Vi behöver få fler som söker och fler som fullföljer utbildningen. För de som väl kommer in så börjar man i läraryrket och när man sen ska utvecklas så söker man sig snarare en utveckling ut från läraryrket än i läraryrket. Och det är klart att där är lönen en avgörande del. Vi bör ju nå den situationen att lönen är så konkurrenskraftig så att det blir lika naturligt för en ingenjör att välja att vidareutbilda sig till att börja jobba i läraryrket.
som det är för en lärare att söka sig någon annanstans. Och så ser ju inte karriärvägen ut idag alls. Så att lönen är avgörande för det. Men sen är det ju såklart att makten över sitt yrke, att man känner att jag har tiden, jag har verktygen för att göra det som jag älskar med mitt yrke och det som jag upplever att jag har i ansvar. Det är den andra avgörande biten. Det finns nog inget så nedbrytande som att ha ett stort ansvar men inte verktygen och möjligheten att fullfölja ansvar. Jag tror det ligger jättemycket i det, men hur kan du då konkret göra så att läraren får större makt över sitt uppdrag? Få bort den administrativa arbetsbördan genom det vi gör med de nationella proven, genom att ge stöd till huvudmän där vi ser de som har lyckats jobba med att minska administrativa arbetsbördan och sprida det till andra. Och istället stärker just det kollegiala, utvecklingen kollegiala lärandet och stärker lärares makt över sin egen tid. Det är avgörande. Det andra är ju stödet. Alltså en av de där faktorerna som måste funka är att man, när man ser att en elev behöver extra stöd så måste man ha möjlighet att sätta in det. Och då handlar det om resurser, att det behövs fler lärare, fler speciallärare, fler lärare som själva inte är speciallärare men som har grundläggande specialpedagogisk kompetens, precis så som det ser ut i de länder som lyckas bäst med att ge stöd. Koppla identifikation av ett behov med att man faktiskt sätter in någonting för att möta det behovet hos eleven. Och det behövs ett regelverk som stärker läraren. Det är hela tanken med läsa, skriva, räkna, garanti. Att lära, det ska vara väldigt tydligt. Vad kan jag som lärare göra? Vad kan jag besluta om? När jobbar jag med speciallärare? När måste jag jobba med rektor? För att det handlar om att organisera om undervisningen runt eleven. Och den tydligheten upplever inte lärare idag. Mm. Men om det verkligen ska underlätta då och göra att läraren får mer tid så krävs det ju som du säger att det finns fler personer då. Så att inte det liksom hamnar på läraren igen. Och då har du, Miljöpartiet, tidigare talat om att anställa 10 000 fler i skolan, då just specialpedagoger, administrativ personal. Är det någonting ni faktiskt kommer att genomföra? Vi lägger ju nu 2 miljarder mer till fler anställda de tidiga åren. Mm. Vi lägger från nästa år 0,5 miljard till fler speciallärare och specialpedagoger. Vi stärker elevhälsan med 200 miljoner årligen. Så att de budgetsatsningar som vi har redan nu i vår första budget är ganska lika de som vi drev i opposition. Och sen gäller det att utforma de här på ett sätt som gör att du får ett tydligt ägarskap på den enskilda skolan över vad ska vi använda dem till. Lärarbristen är inte generell utan slår hårdast mot vissa ämnen och vissa lärarkategorier. Allra värst är situationen för högstadielärare och lärare i moderna språk, kemi och fysik. Och i matematik har antalet utexaminerade lärare nästan halverats de senaste 10 åren. Alliansregeringen vill införa en examenspremie för att locka lärare till just de här kategorierna. Vad vill du göra för att få lärare att bli högstadielärare eller matematiklärare till exempel? Dels har vi ett antal kategorier som handlar om att man ska vidareutbilda sig. Alltså att det faktiskt är befintliga lärare som ska vidareutbilda sig. Där behöver staten stödja upp bättre med vad vi betalar till exempel lärarlyftet. Och det kommer vi göra på speciallärarsidan till exempel. Sen behöver man nog också se över hur man klarar av dimensioneringen på ett bra sätt på utbildningarna. Det har mer styrande effekt. Och där vet vi att trots det regelverk som finns och som i grunden alla är positiva till med lärosätenas autonomi så finns det ett antal lärosäten som lyckas väldigt bra med att jobba med de lokala arbetsgivarna och på det sättet helt utan att det behövs några regelförändringar få till dimensioneringen. Jag var i Dalarna till exempel där väldigt mycket av planeringen för högskolan görs tillsammans med kommunerna och de stora arbetsgivarna i regionen. Och det är klart att på det sättet så får du till rätt dimensionering och du slipper den här suboptimeringen i systemen. Att alla gör vad som är bäst för dem snarare än vad som är bäst för helheten. Det här är ju inte första gången man larmar om lärarbrist. Man har gjort det länge. Anna Ekström har pratat om läget som akut tidigare. Är du oroad? Ja, jag är mycket oroad. Jag är mycket oroad för situationen vi har. Vi börjar kunna se en vändning i den allra första av indikatorerna, nämligen söktrycket till lärarutbildningarna. Men det är ju just bara den första. Nästa indikator handlar om att fler ska fullfölja lärarutbildningarna. Och nästa igen handlar om att
om att vi ska säkerställa att man stannar i yrket. Både, och då har vi två pucklar, alltså både en puckel de allra första åren. Och det är ju egentligen oerhört tragiskt. Alltså här har vi människor som investerat tid och studielån i att man vill bli lärare. Och sen ett, två år in i yrket, då upplever man att det inte fungerar. Så introduktionen i yrket måste stärkas. Och hur kan du göra det? Jag tillhörde de som var skeptisk till att man tog bort introduktionsåret som en del av legitimationen. Inte för att det är avgörande att det är en del av legitimationen, utan för att det är avgörande att alla får en bra introduktion i yrket. Vi för ju nu inom ramen för den nationella samlingen för läraryrket, det blir såklart mycket fokus på de 3 miljarderna till höjda löner. Men där finns ju också alla de andra frågorna som handlar om att stärka läraryrket. Och att stärka introduktionsåret är en av de viktigaste delarna där. Och det behöver nog stärkas upp. Sen tror jag att VFU måste bli mer likvärdig. Det är jätteviktigt. Och vad skulle det kunna vara då? Ja, där ser vi ju de här försöken som sker med övningsskolor som är väldigt, väldigt intressanta. Och som man behöver ju inte gå så långt för att bara knyta vissa skolor tätare i samverkan med lärosätena för att på det sättet se till att det blir en mycket mer naturlig situation. Men du, vad händer om vi inte lyckas, om den här utvecklingen fortsätter? Det finns inte som alternativ. Det får inte finnas som alternativ att inte lyckas. Vi måste gemensamt, arbetsgivare, professionsorganisationer och stat säkerställa att vi har lärare till våra barn. Det är, liksom, det är vårt främsta ansvar. En annan jättestor fråga handlar om likvärdigheten. Ja. Vi ser att likvärdigheten brister, skolsegregationen ökar. Hur vill du se till att alla elever faktiskt liksom får möjligheten till en bra skolgång? Ja, så vi måste tänka i två tidsperspektiv här. Det finns grundläggande strukturella problem i styrningen och likvärdigheten av svensk skola som vi måste ta tag i. Men varje försök att diskutera dem från politisk nivå har ju bara lett till djupa ideologiska konflikter. Det ser vi på friskolområdet, det ser vi. Varje försök att diskutera hur du kan balansera effekterna av skolvalet på ett bra sätt, att det genast blir den överideologiserade debatten som tar vid. Och det är ju anledningen till att vi kallat in en skolkommission, att det faktiskt är professionen och forskningen som måste leda det arbetet, måste visa för politiken att det här måste göras. Så vi behöver strukturella förändringar, vi behöver stärka styrningen, staten måste ta ett större ansvar, det måste bli tydligare vem som har vilket ansvar. Det är skolkommissionens mandat att väldigt tydligt lägga fram det. Men det finns såklart saker vi kan göra nu. Det jag vill peka på allra mest är ju det uppdrag som nu Skolverket får med att kunna gå in och jobba med skolutveckling på en enskild skola. Det är den största förändringen i myndighetsstyrningen av svensk skola sen i vart fall Skolinspektionens införande.